Pettersson och så lägger han den. Det är helt fritt läge för Brännström som inte gör mål. Marmelin letar, undrar var är pucken? Men han hade heller inget passningsalternativ. Istället är det Pajuniemi och det är pucken i fri! Pajuniemi gör mål! Malmö får två chanser! Lauri Pajuniemi gör sitt fjärde mål och Malmö har tagit ledningen. Fräckt lägger den mot främre delen. Brännström för Borgström. Den passningen är lysande. Marmelind gör förflyttningen tidigt med Ryan vid slutminuten av den första perioden. Olofsson och styrningen, och det var en stark räddning. Det var en viktig räddning. Den var nästan fenomenal. Kommer det 2-1 för Malmö. Rosdahl har